Starta inspelning. Och dela skärm. Så. Sätt igång. Jag ska börja med att påminna om på måndag genomgången. Då kommer vi vara, eller då kommer det verkligen 9. Jag ska ha disciplinmöte på eftermiddagen, så jag har fått flytta om det. Efter det så ska det inte vara fler. Då ska det vara den vanliga tiden igen. Men på måndag är det 9-12 som det var för 2 veckor sedan. Det borde vara, va? Ja, och på fredag, första delen av kurs, 3-veckorsuppropet. Så då ska ju KOMO 01 vara inlämnat och nästa fredag så ska KOMO 02 vara inlämnat. Så. Det var det jag tänkte ta innan vi börjar. Måndags fick ni kolla på video från, ja, den är ju 2 år gammal till och med, där jag pratade om UML-diagram. Jag hoppas det gick fram vad det var och hur lite hur vi använder det. Vi har använt det lite genom hela kursen så där, men inte riktigt förväntat att ni ska kunna det. Jag hade inte föreläsningen just för att min whiteboard är för liten på kontoret, så jag kände inte jag hade plats att rita upp allting på ett bra sätt för ni skulle se det. Så då blev det den videon istället. Så idag ska vi prata enhetstester. Så om vi tänker oss att vi har pratat tidigare om att vi har, eller jag tänker, ni har testat koden, så när vi letar fel i den, då så här startar man upp koden, man har lagt in några prints för att man försöker se, okej, vad är det som är fel här, eller vad är det som inte funkar? Varför kraschar programmet? Men det är egentligen nog inte testning, utan det kallar vi egentligen debugging, är den processen. Testning är istället då att vi skriver kod för att testa vår andra kod. Kan vi se det som istället. För att vi i koden anropar vi en viss metod, och sen så efter vi har anropat den så verifierar vi då att vi har fått de konsekvenserna vi förväntar oss. Det kan delvis vara då att rätt värde returneras. Eller till exempel när vi jobbar med klasser. Då är det inte alla metoder som returnerar någonting. Utan då kanske den bara ändrar ett instansvärde. Och då behöver vi kolla efter anropet och se att det, okej, är detta instansvärdet ändrat på korrekt sätt efter anropet metoden. Och det är då testning. Det finns flera olika typer av tester. Eller testning. Strategier som man kan se det. Vi ska kolla ut på enhetstester. Och det är när vi då testar små enheter av kod. Sen varierar det väldigt mycket vad man anser är enhetstester. Vissa tänker att det är bara metoder och funktioner vi testar sådär. Eller så vissa kan se som att vi testar hela klasser i sig. Och beroende på vilken syn man har på det så avgränsar man testerna på olika sätt. Jag kommer prata lite mer om det senare. Men då vill vi testa små enheter av kod i alla fall. Så vi vill testa metoder för sig eller vi testar klasser för sig. Och alla deras såna externa beroenden, de vill vi plocka av, plocka bort. De ska inte vara med i testerna, de ska vara oberoende till dem. Andra tester kan vara GUI-tester eller integrationstester. Då kan vara samma sak bland annat, speciellt med webben. Till exempel så har vi ju ett GUI här, grafiskt interface, kan vi ju se en webbsida som. Och det vill vi också testa att det funkar som det ska göra när vi har uppdaterat någonting. Så klassiskt GUI-test för en webbsida. Kolla så att länkar fungerar när man klickar på dem och inte kommer till rätt ställe. DBWeb är ju en väldigt statisk hemsida. Det finns liksom ingen funktionalitet. Så det är ju inte direkt några knappar att testa och klicka på. Men annars om vi då hade haft som bankuppgiften när vi överför pengar. Då ska vi på något sätt testa, kunna skriva in en summa. Välja 2 konton och klicka på föröver. Och sen efter vi då har ett test som har gjort det. Så vill vi på något sätt då verifiera att kontorna då har ändrat summan på rätt sätt. Och det är sånt som är lite klurigare att göra än sådana tester vi ska göra. För att saker blir genast mycket svårare när man har med grafik att göra när det kommer till testning. Men man har kommit rätt så långt i dagsläget med sånt också. Ett av de stora verktygen för det är ju Selenium. Som om det är någon här som kommer utifrån industrin som säkert har talat om det. Annars är det något ni kommer stöta på i sig i alla fall. Ni kommer få testa det i JS-ramverkkursen i
tvåan, de som läser den. Vi får alla förutom kurspaketet. Så då skriver man, ja, främst eller från början var det nu JavaScript-kod man skrev, men nu är det portat till många andra språk. Så man kan delvis skriva Python kan man göra för att testa. Rätt kul faktiskt, men kan vara lite klurigt att få till det ibland. För inte bara att du ska plocka ut grafiska element för välja vi ska klicka på. Du måste också hantera delays. Så när vi klickar på den länken här, hur hanterar vi att vi måste vänta på att vi får ett respons från servern? Hur hanterar vi om saker hänger sig och så vidare? Så det är klurigt. Integrationstester. Det är då, kan samtidigt väldigt mycket vara ett GUI-test. Men integrationstester är mer att vi testar integration mellan system eller enheter. Så om vi har ett system bestått av fyra klasser, då vill vi testa att kommunikationen mellan objekt och de här klasserna fungerar på ett sätt. Eller om vi tar en webbsida som exempel igen, så har vi oftast en fronten som skickar request till vår backend-system, och sen kanske det finns en databas stående bakom den också. Så då vill vi säkerställa oss att kommunikationen mellan frontend-applikationen funkar till vårt backend-system. Och så vill vi kolla att kommunikationen mellan vårt backend-system och databasen funkar på rätt sätt. Och då är det integrationstester. Så om vi inte hade gjort integrationstester, då hade vi velat på något sätt slippa den här kommunikationen mellan dem. Då hade vi velat bara testa de systemen för sig. Och sen så kan vi säga att vi mockar kommunikationen till det externa systemet. Det kommer vi prata mer om idag. Men mocka är då precis i princip att vi vill skapa låtsasobjekt som fungerar som nästa system. Som vi i backend-systemet testar databasen. Då har vi ett låtsasobjekt som är vår databas. Så vi förhand bestämmer vad som man ska få tillbaka från den utan att faktiskt finns en databas. Och på det sättet kan vi då testa vår server backend-system för sig. Men sen då när vi har integrationstester, då kör vi på en riktig databas och kollar att när vi gör ett anrop så får vi tillbaka rätt svar. De här sakerna kommer vi inte kolla på denna kursen. Det är överkurs. Men det är sånt ni kommer göra, eller jag tror inte ni kollar på det så mycket egentligen. Men annars är sånt ni kanske skulle göra i systemvärderingskursen som går i tvåan. Sen finns det massa mer. Det finns acceptance testing. Och då handlar det om till exempel om ni har en kund, så måste ni ju veta på något sätt när är ni klara med projektet er kund vill ni ska göra. När vet ni att webbsidan ni är betalat att göra, när är den klar? Så då har man oftast i förväg bestämt med kunden då att det ska gå att göra dessa specifika sakerna på hemsidan. Och då ska ni göra acceptance testing då. Så då har ni satt upp testfall som kollar just de specifika sakerna, att det fungerar. Och när de testerna går igenom kan man säga typ, då är ni klara med produkten och kan ge den till er kund. Så det är väldigt, sådana tester är en väldigt då hög nivå. De testar verkligen funktionaliteten i hela applikationen. Sen finns det något som heter black box testing, white box testing. Det kan med vara lite blandning av alla andra. Så black box testing, då tänker man sig att man vet inte om hur systemet fungerar. Man bara testar, skicka data till den och kollar vad man får tillbaka. Medan white box testning, då vet vi om hur koden ser ut och systemet fungerar. Så vi kan säga att enhetstester vi kommer att skriva idag är white box testning. För vi är väldigt väl medvetna om hur funktionerna, metoderna fungerar. Om jag skickar in detta värdet, då vet jag att då ska jag få tillbaka det här värdet för att funktionen funkar så här. Medan om vi har gjort black box testning, då hade vi inte vetat om de sakerna, utan vi bara sagt, ja men om jag har detta värdet här, säger vi, och jag skickar in det, vad kommer vi tillbaka då? Så det är lite mer explorative testning, så att man då utforskar systemet för att testa sig fram. Vi vet inte om hur det fungerar, utan vi måste utforska vår produkt. Mm. Hade jag något mer där? Mm. Vi kan nämna en, som jag tycker är lite kul, en typ av exploratory testing. Då när man utforskar systemet. Det kan också kallas monkey testing. Det är i princip att vi bara har en hemsida. Och så bara sitter vi och trycker på alla knappar vi kan liksom, för att se hur vi kan påverka systemet. Det finns Netflix. De har ett kul verktyg.
Netflix är ju liksom, hela deras system är ju gigantiskt. De har ju hur många småservrar som helst för olika saker i deras system. Men de vill ju ha så hög uptime som möjligt. De vill ju aldrig att kunderna ska på något sätt få reda på om en server kraschar i deras backend. Då måste de ju ha system i bakgrunden som kan ersätta det väldigt snabbt. Så för att de ska vara beredda på detta så har de utvecklat ett verktyg. Och jag kommer inte ihåg vad det heter. Men ett verktyg som det gör att det slumpmässigt stänger ner servrar i deras system. Och om då alltid, om de alltid förväntar sig att när som helst kan vilken server som helst gå ner, då måste de ju utveckla sitt system så att det kan hantera det. Så då är det verkligen så här. Då sitter man hela tiden på spänn och då gäller det att man har utvecklat bra system för att det ska funka. Men de ställer ju det kravet på sig själva, så därför kan de göra det. Annars är det ju väl inte så vanligt att ha den typen av testning. Man brukar oftast inte testa i produktionsmiljö, utan man testar ju koden i sin lokala utvecklingsmiljö eller en stagingmiljö som brukar vara steget innan man faktiskt sätter i produktion så att kunderna kommer åt det. Men om man då är riktigt hardcore, då testar man även i produktionsmiljön. Även om man oftast rekommenderar emot att göra det. Ja. Så vad är då enhetstestning eller testning överlag? Det är helt enkelt att vi ska testa antaganden. Vi vet att vi har ett system eller vi har en funktion eller en klass och så vet vi, så tänker vi i alla fall att om jag gör detta eller om jag anropar denna metoden med dessa värdena, då ska jag få detta värde tillbaka eller då ska detta ha hänt. Och när vi då skriver enhetstester, då är det tänkt att vi gör om det antagande till kod där vi då säger att nu gör jag detta och så kollar jag att det är så här. Och om det inte funkar som man då förväntar sig så kommer testerna då krascha och ge fel och säga att det här var inte det vi förväntade oss, så då får du fixa det. Många tänker i början när man lär sig testning och sådär, att tänker man att ah, men okej, jag behöver bara skriva en massa tester och så vet jag att min kod fungerar felfritt. Kommer det aldrig vara några fel i den. Men så är det inte. För vi testar ju bara de antaganden vi har. Det som gör det så här, program och sånt. Det kan ske så himla mycket saker som påverkar koden. Så vi kan liksom aldrig ha fullständigt testtäckning. Det handlar om hur stor del av koden som är testad, som då körs i tester. Så även om vi skulle ha 100% i kodtäckning, att varenda rad kod i ett system är ett testfall, så betyder det inte att den koden inte kan krascha eller innehålla fel. För att vi skriver ju bara kod för antaganden vi gör. Men om vi då inte tänker på till exempel att ah, men tänk om det på något sätt kommer in ett heltalsvärde här istället för ett strängvärde. Och där vi kanske inte skrivit tester för ljuska från att ah, men vi kommer ju bara, tanken är att jag ska bara skicka in stränga till den här metoden. Men sen helt plötsligt av någon anledning så kommer det in ett heltalsvärde. Och då kan ju fortfarande systemet krascha. Och det är vi inte beredda på då om vi inte har skrivit ett testfall för det. Och då vi har tänkt att det ska vara en möjlighet. Så det enda vi vet med tester det är att antaganden vi gör, de kan vi säkerställa så att de fungerar. Men allt utöver det har vi fortfarande ingen aning om. Så bara för att vi har testat så betyder det inte att vårt system eller vårt program är perfekt eller välfungerande eller något sånt där. Så vi kollar på enhetstester. Om det är några av er som redan har läst artikeln om enhetstester så kommer detta, den följer som väldigt lik den, för jag har tagit koden därifrån och gjort om den lite. Så i artikeln så är det ju bara en klass som heter phone som då innehåller, jag kan kolla på den. Man har en tillverkare av telefonen, en telefonmodell och så kör den ett operativsystem och sen har den en ägare och sen här innehöll den bara en tom lista för telefonboken. Men i den här föreläsningen så har jag gjort om den lite. Så då har jag börjat ut phonebook-funktionaliteten och lagt en egen klass. Så här har vi en
klass som heter Phonebook som innehåller kontakter som är bara en lista. Den har en metod som kollar om det finns kontakter eller inte. Så den returnerar true om listan innehåller någonting och false om den är tom. Sen är det en metod som returnerar hur många kontakter vi har. Så man kollar längden på listan. Vi har en addContact-metod där man då lägger in namn och telefonnummer. Så först måste vi validera telefonnumret. Så då har vi lagt in krav på att ett telefonnummer måste uppfylla dessa saker. Och om telefonnumret är giltigt så lägger vi in det som en tuppel i listan. Så vi har då första värdet är namnet och andra värdet är numret. Så tuppel sin lista. Om ni kommer ihåg hur det ser ut från Python-kursen. Typ sådär. Tuppel är ju parenteser. Och det är ju, om ni kommer ihåg, en tuppel är som en immutable lista. Lista mutable, vi kan ändra på värden. Men en tuppel, när den väl är skapad, så kan vi inte ta väck eller lägga till värden eller ändra på. Så då måste vi skapa en ny. Och så returnerar den true eller false beroende på om vi lyckas lägga till eller inte. Sen har vi en statisk metod som validerar telefonnummer då. Och för att telefonnummer ska vara giltigt så ska det vara 13 karaktärer långt. Fjärde elementet ska vara ett bindestreck. Åttonde elementet ska vara ett space. Och det elfte elementet ska också vara ett space. Så här har vi då slått ihop dem. Och så bara kollar vi om den skapade strängen här ser ut som denna. Ett sätt man kan göra det på. Sen gör vi om den strängen där vi plockar väck. Jag vet inte varför jag säger egentligen. Men det är inte jag som skrivit koden från början. Kan jag ju då skylla mig själv på Kenneth. Han som skrivit den här koden en gång i tiden. Ja, han tar av någon anledning så tar han bara dem från femte elementet och slutet från listan. Och sen tar han väck spaces från den. Och sen så kollar han om de alla där i är heltal. Så jag vet inte varför han inte kollar om alla elementen i listan är heltal eller inte. Så här har vi då ett fel som vi då kanske hade kunnat hitta när vi skriver testerna. Så vi behåller det så här. Och så kör vi det. Så från telefonnumret som då är en sträng så plockar han ut allting i strängen från femte och till slutet. Och sen ersätter han spaces med ingenting. Så vi får bara karaktärerna. Och sen så går han igenom den strängen, eller så blir det en lista i sig. Och kollar att alla de är heltal. Och sen är det true eller false. Då för att validera telefonnumret. Och sen har vi en metod som heter getContact där man skickar in ett namn och sen så loopar vi igenom kontaktlistan och kollar om namnet som är inskickat är lika med ett namn i listan och i så fall returnerar vi den personen. Så ja. Och om personen inte finns då lyfter vi ett value error och skriver ut att den inte finns. Och i phone-klassen här, så i konstruktorn så bara skapar vi ett tomt phonebook-objekt. Vi gör inget mer. Vi bara skapar den där. Sen har vi en call-metod som vi testar ringa. Så då börjar den med att skriva ut alla kontakter som finns. Då namn och telefonnummer som man ser om man väljer mellan. Och sen ska man skriva in, ta en input. Så jag vill ringa den här personen. Och sen så anropar vi make call, där det är faktiskt den som ska göra ringa. Så i den så försöker vi hämta kontakten från vår telefonbok och sen simulerar vi att vi ringer genom att skriva ut calling number och sen kontakten. Så då har vi kollat koden vi ska testa. Hoppas ni hängde med. Annars så tänker jag att ni gör det när vi skriver testen i alla fall. Så testa. Linus-tester. Vi ska använda oss av Pythons inbyggda ramverk som heter Unitest. Och det bygger på struktur från ett väldigt populärt Java-ramverk som heter JUnit, typ
förr i tiden var det typ alla skrev innestester till Java-kod förr i tiden. Jag vet inte om det fortfarande är så. Ett annat väldigt populärt i Python är Pytest. Jag tycker också det är väldigt smidigt, men det är lite mer avancerat. Och med unitest så skriver vi även klasser, objekt. Vi ska jobba klasser för att testa. Så då passar det med lite mer in här än Pytest. Men annars kan jag rekommendera Pytest också. Så när vi skapar en fil som ska innehålla tester, så går det lite beroende på hur mycket kod vi har att göra med. Så till exempel i detta fallet så har vi inte så mycket kod i våra klasser. Så då kan vi göra i en testfil per klass. Annars om denna klassen hade varit typ dubbelt så stor, då hade vi kanske på något sätt velat dela upp de testerna i två filer för att den ska bli för mycket kod. Så vi börjar med att testa phonebook. Så vi skapar en fil som heter test_phonebook. Filer som innehåller tester, de vill vi ska börja med test_ för att det är unit-test-ramverket letar efter. Sådana filer. Kolla hur vi skriver här. Sen behöver vi importera unit-test. Och vi behöver då importera klassen vi ska testa, eller koden. Så from book import phonebook. Sådär. Så då är vi redo att börja skriva kod. Då ska vi skapa en klass som ärver utav en klass i unitest-ramverket. Så vi skriver class test phonebook, döper jag den till. Och här ska vi ärva från unitest.testcase. Unitest.testcase, det är då en klass de har gjort som då funkar på ett speciellt sätt. Fördel med den är då att det finns inbyggda metoder där vi verifierar värden. Så vi kan asserta att två värden är likadana. Vi kan asserta att värdet är true, att värdet är false och så vidare. Och sen så gör det också att när saker går fel eller när det går bra, så får vi då en specifik utskrift som då ska vara tydlig. Vad är mer? Vi kan skapa metoder som automatiskt kör före varje enhetstest och metoder som ska körs efter varje enhetstest. Så det är så här inbyggd funktionalitet som är trevlig att ha. Så om vi ska skapa vår första testfall, så kan vi börja lite enkelt. Om vi kollar i phonebook, kan se om vi kan göra sådär. Så då kan jag säga till om det blir för litet. Så om vi börjar enkelt, så kan vi börja med att testa denna. Till exempel då, så behöver vi lite då tänka oss, vad kan hända i den här koden, den här metoden här? Vilka olika sätt kan den exekvera på? Så vi kollar på att förändra den. Vi har ett anrop till metoden, funktionen bool. Och den kan ju då returnera ett av två värden. Den kan returnera true eller false, beroende på vad vi skickar in. Och self-contacts är ju då en lista som antingen kan vara tom eller så kan den innehålla någonting. Och om den är tom, då kommer vi returnera false, för att en tom lista räknas som false. Det kommer från Python-kursen. Medan om den har ett innehåll, så kommer vi då returnera true. Därför. Så när vi då skriver och testa här, då vill vi testa den både när vi får tillbaka true och när vi får tillbaka false. För att då säkerställa oss att båda sakerna kan ske som vi förväntar oss att ska göra. Så då skriver vi vårt första test. Och då skapar vi en metod som heter test has contacts empty. Så kommer jag göra lite beskrivande namn för vad den testar. Ibland är det väldigt svårt. I och med att det är en instansmetod, så skickar vi med self. Sen är det trevligt om man gör beskrivande
stock strings. För att det kommer med i utskriften om ett fel går fel. Och då är det, om man då har skrivit testerna för kanske rätt länge sedan, så har man, kommer man inte ihåg exakt vad det ett test gör. Nu är inte detta så att göra test, men ibland så kan det bli rätt så mycket kod i ett testfall. Och då kan det vara trevligt om man då förklarat exakt vad syftet med testet är. Vad är det vi vill verifiera i detta testfallet? Så verify that has contacts return false when there is no contacts. Typ. Sånt. Och sen skriver vi själva koden. Och då om man har läst övningen så pratar vi om att tester, eller enhetstester har alla typer av tester överlag egentligen skulle jag säga, har tre faser. Vi har arrange, act och assert. Så act, det är då att vi förbereder för testet. Så i detta fallet, så innan vi kan testa den här metoden så måste det ju finnas ett formbook-objekt. Annars så har vi ju ingen lista här vi kan testa, och i och med att det är en instansmetod så kan vi inte anropa den. Så i vår arrange-fas blir då att sätta upp ett objekt så vi kan testa metoden. Så då behöver vi skapa phonebook är lika med phonebook. Sådär. Och sen har vi vår act. Då behöver vi utföra det vi vill verifiera. Vårt själva, det vi vill säkerställa hur det fungerar. Act. Så här anropar vi då metoden. Phonebook. Punkt has contacts. Och den ska då returnera salt. Och då kommer vi till sista fasen, assert. Och det är här vi då säkerställer oss att har vi fått tillbaka vad vi förväntar oss. Så assert. Och för att göra det så anropar vi då en metod vi ärver från unitest, alltså från testcase. Så vi kör self.assert equal. Och skickar vi in då värdet vi får tillbaka, result. Och sen värdet vi förväntar oss. Och i och med att vi utgår här, vi bara skapar ett nytt objekt. Och då får vi en tom lista. Så då förväntar vi oss att vi får tillbaka false. Så då kan vi skriva false. Så kolla att de båda är false helt enkelt. Och för att köra koden då. Så kan vi göra på två sätt. Vi kan här skriva Python 3 unit test och sen filnamnet. Och då ser vi med en punkt här bara, det betyder att det har kört ett test. Och sen skriver ett test. Det tog, gick väldigt snabbt och allting gick bra. Vi kan lägga till minus V så får vi lite mer utskrift. Då skriver den även ut vilket testfall den körde. Så test has contacts empty. Och så ser vi att det blev okej. Vi kan ju kolla dessutom när det blev fel. Så vi byter om den till true istället. Så då ser vi testet. Och sen så står det fail. Kan vi ändå se lite mer information om just det som gick fel. För vi kommer att ha flera tester. Så lite information. Det som fallerade. Testet. Och sen ser vi då traceback. Som kommer från vår assert equal. Så om. När vi anropar denna med då två värden. Om de inte är samma. Då kommer vi få ett assertion error. Och då säger den att false är inte lika med true. Och här är då första värdet där. Ska första värdet där. Andra värdet där. Andra värdet där. Så förväntas att det är false, men det var, eller vi fick false, men förväntas att det är true. Fast det var det inte så. False. Och just när det kommer till true och false asserts, då finns det färdiga. Så då kan man skriva assert false här istället. Så kan man ta väck den. Sådär. Så borde det ge samma resultat. Då gick det igen. Annat sätt att köra det på, det är genom att
här nere en if name main. Main. Så här startar vi testfallet istället och jag ska bara dubbelkolla hur man skriver det. Och det gör vi genom unittest.main. Och då kan vi skriva Python 3 testformbok bara. Och så blir det samma sak. Och om man vill få den mer verbose utskriften så kan vi här skicka med verbosity lika med 3. Det finns 3 olika skalor på hur mycket texten skriver ut. Och då fick vi mer utskrift. Så. Då vill vi testa första testfallet. Då kan vi gå vidare till nästa. Så då vill vi ju testa det andra antagandet. Motsatsen då. Vad behöver vi göra för att det ska bli true? Då att vi har ett innehåll i listan. Så då skapar vi en till metod. Define test as contacts not empty self. Så ska man ju skriva en liten vacker docstring, men jag gör inte det nu så går det lite snabbare. Arrange-fasen. Nu så vill vi att det ska finnas någonting i listan. Så nu behöver vi ju först skapa objektet och lägga till ett kontakt. Så då skapar vi vår phonebook. Kopierar den. Och sen gör vi phonebook.contacts.append. Och detta här då kan vi se ett exempel på varför Python inte vill, så här, varför understreck bara är en naming convention och inte något som faktiskt stoppar oss från privata attribut. Det är för då, för det faktiskt finns ju tillfällen då där vi inte vill ha begränsningen av att det är privat. Så speciellt när vi skriver tester, att om detta faktiskt hade gjort att kontextattributet blev icke-tillgängligt, att vi inte kommer åt det, då blir det betydligt jobbigare för oss att skriva tester för den. För då måste vi ju då igen använda alla metoderna som finns. Istället för bara snabbt kunna direkt lägga till append. Och då kommer vi in på någonting jag ska prata om lite mer. Sen då beroende på andra metoder. Så jag fick en fråga. I exempel phone har du en setup-funktion där du skapar en phone. Är det samma typ som din range fast din egen funktion? Ja, jag tänkte komma till det efter detta testfallet. Så ska jag prata om setup-metoden. Så det kommer vi till. Så här gör vi då append. Och så ska ni då ha en tuppel med ett namn och ett telefonnummer. Nu behöver vi sånt om vad det innehåller riktigt. Det bara ska vara någonting. Och vår act-fas blir ju igen då att anropa result är lika med phonebook.hasContacts. Och så har vi assert. Då har vi då igen säkerställa. Där vi nu vill att det ska vara true. Så self.assert true finns också som en metod. Och här kan vi då skicka in result. Så vi fick lite större arrange-fas. Så mer saker vi borde förbereda innan det vi vill verifiera då har rätt förutsättningar för att testas. Och om vi kör filen så ser vi nu 2 tester som har körts. Körde 2 tester. Hur lång tid det tog? Fortfarande för snabbt för vi ska se det. Och det gick okej. Okay. Då så jag fick fråga i chatten precis om en setup-funktion. Så vi kan se båda dessa 2 testfallen, eller testmetoderna, testcases. Så har vi i arrange-fasen har vi 2 saker då som vi alltid vill göra. För vi måste ju, om vi kollar på formbok, det är ju en klass. Alla metoderna är instansmetoder, förutom valid number. Så för att testa alla de metoderna så kommer vi ju behöva ha skapat ett formbok-objekt för att göra det. Så då kommer det ju vara en gemensam sak i
är range-fasen. Så då kan vi lägga det i en egen metod som då kallas setup i Python. Vissa andra ramverk kallas det before-metoder. Så då att denna metoden kommer köras före varenda testfall. Och där kan vi då passa på att skapa vår formbook och instans. Så då slipper vi göra det i varje metod, utan då görs det alltid i den. Så vi skapar en ny metod, define setup. Det är lite irriterande. Python har ju en naming convention som vi lärt kursen. Klasser, camel case, stor bokstav, små bokstäver, stor bokstav för nytt ord. Metoder, attribut, kör vi understreck för att separera ord. Men vissa av speciellt Pythons egna inbyggda moduler, de följer inte den här konventionen här. Då till exempel det här camel case, där vi inte börjar med första bokstaven som camel case. Och dessutom med metodnamn. Det är samma sak med assert false. Jag vet inte varför det är så. Den här enheten, den här modulen kanske påbörjades innan de hade kommit fram till den enhet eller den namnstandarden som de har. Så är det. Så det är lite, ibland när man kommer tillbaka till unitesterna, hur länge som man har suttit med det, så skriver man alltid fel i början för att man tänker sig att man ska använda korrekt namnstandard på namnen, men så är det inte. Och här, i och med att vi är i en klass och det som görs här, vi ser inte, men det som gör bakgrunden här, det är att det skapas ett objekt utav denna klassen, en instans. Och sen så anropa unitest alla metoderna som finns i den. Så det betyder att vi har tillgång till instansen här. Vi skickar in self i varje. Så då kan vi göra self.phonebook lika med phonebook. Och sen så här kan vi då ta väck. Vi kan ta den och lägga där. Sen kan vi ta väck. Vi kan ta väck den. Och sen här. Sen i metoderna då så behöver vi byta ut så vi kommer åt den vi redan skapat. Så här kan vi då bara lägga till self. Och self. Self. Så om vi kör detta igen så ska det inte bli något fel. Nej, då funkar det precis likadant. Så denna metoden körs innan vi gör detta testfallet och sen körs den igen innan vi kör detta testfallet. Testerna vill vi att de ska vara separata former. Det ska inte finnas några, när ett testfall har kört så ska det inte finnas någonting kvar från det som kommer påverka nästa testfall. Så när vi skriver tester, då vill vi inte veta eller bry oss om i vilken ordning de här metoderna ska köra. Så. Om den kör före den eller den kör före den, det kvittar oss, det ska vi inte bry oss om. Det ska inte påverka våra tester på något sätt. Vi vill att de ska vara då atoma för sig själva, helt egen körande. Så därför behöver vi ibland städa upp efter oss. Till exempel då om vi säger att detta testfallet här kör före detta. Här lägger vi till en kontakt i telefonboken. Och om detta då är kvar till nästa testfall så betyder det att denna kommer bli fel. För då kommer vi få tillbaka true här istället för false för att den är inte tom. Så då finns det även en teardown-metod som körs efter varje testfall. Och där kan vi då städa upp koden. Så i vår setup, där skapar vi ju alltid en nytt objekt. Men om vi går på säkra sidan så hade vi kunnat skapa en teardown där vi först ser till att phonebooken är none. Så att vi alltid vet att objektet från testfallet är alltid borta efteråt. Så vi kör define, teardown, self. Och här kör vi self.phonebook. Lika med none. Så nu vet vi att efter varje gång vi kör ett testfall då kommer vi ta väck objektet vi jobbar med och då kommer vi alltid åt nytt efteråt. Så du vet vi att det finns ingenting som vi gör här ska påverka vad som sker här inne. Det kanske menas, till exempel om vi hade jobbat mot en
databas eller om vi hade då skrivit saker ner till fil operativsystemet, då kanske vi hade velat att vi raderar de filerna efter varje testfall. Så då hade vi med gjort det här. Så vi kan skippa den här metoden, dessa metoder här. När vi skriver tester, det är någonting som oftast tar väldigt mycket tid. Det är många som tycker det är tråkigt, det är lite tjatigt. Så jag har redan skrivit koden, jag vet hur den fungerar, bla bla bla. Så nej, men nu måste du också skriva annan kod som faktiskt kollar att det fungerar som du säger att du har skrivit koden att den ska göra. Och det är många som hellre då sitta och utveckla ny funktionalitet för att det är mer spännande, mer kul, så mer pressa sig själv. Det är liksom inte så, det är inte så kreativt att skriva tester, kan man säga. Och sen så ibland så kan det vara väldigt omständigt, för man måste sätta upp massa saker i förväg och sånt. Men nu skriver vi så liten kod så vi stöter inte på det, men jag ska bara försöka visa det lite mer sen. Men i alla fall då, så kan man undvika att skriva kod för sådana här simpla metoder då. Så bara, vi förutsätter att den här funkar som den ska. Den innehåller bara en rad. Det är rätt ner true or false. Samma med denna. Den är bara rätt ner längd. Vi känner att skriva testfall för det, det liksom är inte kanske riktigt värt tiden. Sen samtidigt kanske det går väldigt snabbt. Utan då vill man hellre fokusera på metoder eller delar i koden som är komplexa. Det är att om en här kanske det faktiskt känns som jag tror att här finns det något fel. Här något logiskt fel. Som i vår validate number. Här hittade vi ju ett fel nu när jag försökte förklara den. Något som var lite konstigt. Som vi då inte tänkte på när Kenneth skrev den här koden. Och då är det bättre att vi fokuserar på att skriva tester för den koden istället. Fråga Python vet själv vad den ska stoppa in teardown i ordningen. Ja, som sagt, setup, den kör före varje testmetod. Teardown kör efter varje testmetod. Så det är som att vi hade skrivit här self.setup och här efteråt hade vi skrivit self.teardown. Sådär. Och så har vi lagt in det i varenda testmetod vi skriver. Men då är det inbyggt i denna klassen vi ärver från att den ska leta efter alla metoder som börjar med test, köra dem, och innan det så kör du setup eller teardown om de finns. Så när vi skriver tester så vill vi fokusera på värdefulla tester. Vi vill inte sitta och skriva massa onödiga tester som inte är värd lika mycket. Så fokuserar vi på där det är komplext kod. Där gör vi det. Så då skippar vi getContactLength. Och då kan vi istället kolla på, se vad det har gått innan. ValidateNumber kan vi kolla på. Kan vi börja med. Så den består ju av ifsats, for loop, ifsats. Den här ifsatsen här i sig innehåller ju i alla fall två ifsatser, kan vi säga. För den kollar ju först detta, vilket blir ett condition. Och sen kommer den kolla detta. Och sen kommer den då slå ihop det så att det blir ett. Så det är ju det är 2,5-3 stycken ifsatser igen. Vilket kan då få olika utslag. Så när vi skriver den här testen för den då, om vi ska riktigt ordentliga tester, då vill vi skriva ett testfall som täcker alla olika cases vi kan få här. Så den här kan ju vara 13, kan längden vara. Den kan vara över 13. Den kan vara under 13. Så då kommer vi lite på edge cases. Så här ytterfallen. Ytterfallen av koden. Eller från våra conditions. Det lättaste är kanske bara skriva en. Där då, ja men den är 13, och testar vi det. Och så testar vi kanske, ja skriver under också. Men då behöver vi också egentligen testa när det är över 13. För att säkerställa oss att det också är som det ska. Okej, okay, så då har vi täckt liksom bara den. Sen behöver vi ett testfall där denna blir true. Och där detta blir true. Och sen där detta blir false.
Så då behöver vi testa också antagande dessutom här. När vi kollar tre specifika elementplatser. Då kanske vi också skriver ett där vi bara har att fjärde elementet är fel. En spaces eller en dash. Och sen skriver vi ett testfall där det är sjuan istället som inte är okej. Okay. Och sen är det ett till testfall där det är tian som inte är okej. Okay. Så vi märker snabbt att det blir väldigt många testfall för inte så mycket kod. Om vi ska då verkligen, verkligen testa allting som vi då förväntar oss ska göras i metoden. Och med det är en anledning till att folk kan tycka det så roligt att bara förskriva denna. Kanske ska göra 10-15 testfall för att vara riktigt täcka allting. Men det gör man kan ta så. Då testar man huvuddelarna. Vi testar att den funkar. Vi testar med ett telefonnummer där någon av dem inte funkar och så vidare. Och det är ju liksom bara if-satsen. Då kommer vi in på for-loopen. Vad händer om n är tomt? Vad kommer ske då? Vad händer om n inte är tomt? Så har vi två testfall till. Och sen har vi ju en if-sats här. Då behöver vi ju testa med där digit inte, där det är någonting som inte är ett heltal. Och vi behöver testa på där det är någonting som är bara heltal och så vidare. Så det stärkar snabbt upp. För att vi vill testa alla möjliga sätt då. Men vi gör väl två stycken i alla fall. Så vi kan ju börja med testa ett där det går bra. Så då kör vi define, test, validate, valid number, self. Tabba in också. Här den är ju statisk, så då behöver vi inte använda oss av objektet vi skapat här. Vi kan göra det, men då kanske vi också vill säkerställa att det faktiskt är statiskt. Och då kan det vara bättre att vi går via klassen och inte via instansen. För annars hade vi inte märkt till exempel då om något tillfälle så skulle den raden råka försvinna. Så vi behöver ett telefonnummer. Ska vi se. Jag hade skrivit giltigt här uppe. Så har vi ett giltigt. Vi har tre siffror. Vi har bindestreck, tre siffror. Space, två siffror, space, två siffror. Så number. Arrange kan vi säga. Sen har vi vår act. Det är då att vi anropar, så vi kör phonebook.validateNumber. Och här skickar vi number. Och sen ska den returnera någonting. Så vi kör result lika med. Så assertar vi det. Och då kör vi self.assert true. Vänta för att det ska vara. För det är true eller false. Så den här den ska då vara 14 lång. Eller längden ska vara 13. Den ska ha bindestreck och spaces på ett plats. Så kommer vi in här. Och sen loopar den igen och i och med att vi plockar iväg alla spaces. Och vi tar ju bara de elementen. Som sagt, bara att vi skippar ju de där av någon anledning. Och sen så kollar vi att de är digit. Så ska vi testa att köra det. Och då blir det true. Nu är klockan 10:05. Så jag tänker att vi kör en paus. Till kvart över, 10 minuter. Och då tänkte jag prata. Då ska vi kolla på då, när det blir fel i denna. Så 10 minuters paus. Stäck på benen. Gå och hämta lite vatten. Eller fyll på kaffekoppen. Vad ni dricker. Ska jag göra. Så ses om 10.
kan ju faktiskt jobba som testare. Men då är det oftast inte enhetstest om man sitter och skriver, utan det ska oftast utvecklarna. Det är ofta mer en nivå upp, de som faktiskt sitter med testning jobbar. Sen så har vi ju quality assurance folk ovanpå det, som kanske sitter med en annan typ av testning som mer handlar om readability, usability då, hur lätt är det att använda applikationen, som man då också måste testa, hur lätt är det att förstå den första gången, sådana saker. Så om man tycker det är kul med testning så kan man helt klart hålla på enbart med det i sitt yrke. Om man vill det. Då man kan känna rätt så bra som testare med. Just det med att det inte är lika många som vill hålla på med det som att utveckla. Och sen så kan man säga olika bra på att testa, olika bra på att identifiera då edge cases eller så här, ja, men man kanske kan göra så här också. Jag läste nyligen om någon, jag kommer inte ihåg om artikeln länkades i Discord-chatten eller inte, men då var det ju någon, ett barn som hade lyckats hacka sig in i Linux, alltså operativsystemet, så man har en låsskärm som man har i Windows eller Mac OS. Men då var det ett barn, en bebis, som satt och så bara slog på tangentbordet i princip. Sen är det plötsligt var man inloggad som sudoanvändare, som admin. Så då verkar som att man kunde göra någon buffer overflow. Så tog in för mycket saker eller på någonting, något sätt. Så då tog man in sig in där. Så det är, monkey testing finns också. Och då är det typ sitta och slå på tangentbordet och se vad som händer. Så det kan man kalla det. Precis, när det läser någon framtid och testning. Då är klockan 15:15, så då fortsätter vi 15:45 till. Innan pausen så gjorde vi validate number. Där vi då testade med ett fungerande telefonnummer. Så då ville vi testa med icke-fungerande. Och då hade vi ju några olika sätt att välja på. Det är då att längden inte är 13. Att dessa fyra indexplatserna inte skapar den strängen. Och så vidare. Så vi kan bara ta och kopiera den förra testmetoden. Det går lite snabbare. Och testar vi validate invalid number. Och sen kanske varför det är invalid. Too long. Typ. Och då kan vi ju lägga till en siffra. Och då förväntar vi oss att det ska bli false. Okej. Okay. Sen kan vi så här bara sitta och copy-paste här i princip. Och bara testa olika saker. Inte too long, vi kör missing dash, kan vi köra. Så tar vi nollan igen. Så sätter vi in en siffra. Så kör vi den. Liksom false. Så, då kan vi göra smarta och så tänker vi, nu ska vi testa så att vi inte kan stoppa in något annat än digit heller. Så vi kopierar den som var valid, kopierar vi. Och sen kör vi invalid not digit. Så. Ja, men då vi byter ut 4 mot ett A här. Och sen så slutar vi den till false. Så kör vi det. Och då blir det en false. Så nu tänker vi då att ja, men nu har vi ett så bra test coverage på den här. Vi har så att kolla att den kan fejla. Vi har kollat så att den kan fejla. Vi har kollat så att den kan fejla. Basically. Nu tänker vi är klara här.
Men då kommer vi in på det jag sa innan. Nu är det faktiskt ett testfall vi inte vill missa här, som jag med missade innan då. Och att om vi lägger A här istället, då vill vi att det ska bli false. Men det blir det inte, det blir true. Så här har vi då ett tillfälle där koden inte gör det vi förväntar oss. Här har vi faktiskt fel förutsättningar med fel tanke om hur det ska fungera. För att vi ska ju inte kunna ha ett A här. Då borde vi få tillbaka false från vår metod. Men på grund av hur denna raden här är skriven då, så blir inte vårt nummer invalid på grund av att vi har en bokstav här framme. Och det hade vi ju hur lätt som helst kunnat missa, även om jag testar då. För här la vi ju A1 efter den fjärde eller femte elementet. Och då får vi ju faktiskt fel. Så då testar vi aldrig, men då lägger vi den framför dig istället. Så bara för att vi har skrivit tester så betyder det inte att vår kod är felfri. Det betyder bara att de specifika antaganden vi har gjort i våra tester, de funkar som vi förväntar oss. Inget annat. Och allt annat som vi inte har testat, det vet vi ingenting om egentligen. Det kan funka hur som helst. Så det är med en sak som är bra med testning, att man faktiskt får tänka efter lite. Man får tänka, okej, kan jag komma på några fler saker som jag kan då göra som påverkar koden funka? Och så man testar det. Och då lite då ser man faktiskt att oj, men så här skulle det inte bli. Det var inte det jag förväntade mig. Så testning är också bra just för att felsöka sin kod. Så här borde vi ju kanske istället göra så. Då har vi kvar ett dash dock. Så då kopierar vi den. Och sen så gör vi sådär. Det är inte den finaste koden, men det funkar för det vad det vi gör. Och så testar vi köra igen. Nej. Varför blir det inte rätt den här gången då? Assert true. Nej, det ska vara assert false. Nej. Okej, något annat som blir fel då? Test validate valid number. Varför blir den här fel? Okej. Ta väck bindestreck, ta väck spaces, vi loopar igenom en. Assert true, false is not true. Okej, okay. Då jag vet inte. Vi får testa debugga. Så kan vi köra en breakpoint. Det här är nytt i Python 3.7.3 eller 5. Att man kan skriva breakpoint så kommer den automatiskt starta debuggen. Och om vi har tur så funkar det även i webbläsaren. Eller i den här. Det funkade inte. Ja, ja. Vi kan säga så kommer vi in i debuggen. Kommer ihåg den så ser vi vad vi är. Så det är så. Testfallet. Och så kör vi S för step into. Vi kom in i if-satsen kommer in i. Så då gör vi display. Så kör vi nästa. Next. Då gör vi display n. Så ser vi n innehåller. Så nu är den sådär. Och sen kör vi en igen på vårt nästa rad. Så då är vi på for-loopen och vi kan se att en innehåller numera. Ja, såklart. Om vi kan se vad en innehåller. Här står det display en. Så
så ser vi att nu har vi ju av med bindestrecket, men vi har kvar spaces igen. Och det är för att här så ersätter vi på number, men vi borde ju ersätta på n. Så då kan vi köra continue på den. Den. Och här skriver vi n istället. Annars så får vi inte kvar ändringarna från den raden. Och då kan vi testa igen. Och då gick det igenom som vi tänkte. Och den här borde väl heta not digit early. För det kommer längre fram. Så då visas den också. Så vi behöver unika metodnamn dessutom. Sådär. Så hittade vi ett fel i vår kod. Bara för att vi testade den. Eller för att vi gick igenom innan. Men det visar också på att vi kan missa saker. Även att skriva tester för. Och det är då som utgör en bra testare. För att de är bra på att identifiera vad för tester vi borde skriva. Och vad vi borde ha. Så. Då känner jag mig klar med den. Så då kollar vi på getContact istället. Om vi inte har några frågor på den så skriver det. Vad har vi där? Där har vi en for loop. Där går vi igenom kontakter. Och så har vi en ifsats som kollar om den är någon eller inte. Och sen så lyfter vi ett felmeddelande. Så här vill vi ju då verifiera att vi får tillbaka en person. Och vi vill verifiera att ett error har lyfts. Och det kan vi såklart göra. Så vi kan börja med att skapa. För att spara lite tid så skippar jag att vi lyckas. Så går vi direkt på race value error felet. Så vi skapar en metod. Test. Get contact race error. Så. Så hur vi kommer hit, det gör vi ju antingen genom att vår self-contact-lista är tom. Men vi kan ju också ta oss dit för att innehållet i contacts inte är samma som name. Så den finns inte. Så där kan vi egentligen säga att vi vill egentligen ha två stycken fel testfall. Vi vill ha en som testar då både när listan är tom. Men en där det är när det faktiskt personen saknas. Då det finns andra saker i listan. Så täcker vi båda de fallen. Men vi kör för att den är tom. Så då har vi ju vår setup. Så vi skapar ju den här uppe när den är tom. Så då behöver vi inte göra någon arrange. Utan vi gör self.getContact. Och så bara skickar vi in ett namn. Eller någonting, en sträng, missing. Så. Och hur vet vi då att vi får ett fel? Jo, för då kommer det ju lyftas och då måste vi fånga det på något sätt. Och det kan vi göra med en context manager. Så vi skriver with och sen skriver vi self.assert races. Vad fan är det? Och sen här skickar vi då in vilket typ av fel som ska lyftas. Vilket då är ett value error. Ska vi se då. Och om detta felet inte lyfts, då kommer det här testet bli felaktigt. Om det lyfts så går det igenom. Så vi testar att köra den. Fick den fel. Invalid syntax. Glömde semikolon på slutet. Vi har ju indentation. Stavat fel. Self.get. Ja. Test phonebook has no attribute get contact. För att vi glömde skriva self.phonebook. Så. Sådär, och vi tar med igenom. Och om vi bara kolla hur det ser ut. Så om vi kör self.phonebook.contacts. Depend. Och så kör vi missing och noll. Så att det ligger någonting där. Så kan vi se hur det ser ut om det är fel då. Så står det assertion error, value error not raised. Så då
Vi väntade oss att det skulle lyftas ett exception, men det gjorde det inte. Så. Då går vi vidare till nästa metod. Men det är ändå att alltså ordentligt så skulle vi ha fler testfall för denna. Men vi kan kolla på AddContact istället. De andra metoderna vi har testat, de har ju varit, ska säga, de har ju körts utan att anropa andra metoder i vår kod. Visst, vi har ju anropat metoder i Python, som den här bool till exempel. Men då förväntar vi oss redan att den ska funka som den ska. Liksom, vi förväntar oss att den Python har testat den. Så det bryr vi oss inte om. Skriva en fråga. Så det testet har bara assert. Men är detta testfallet här? Vi kör assert races. Eller menar något annat? Att prata, men nu ska vi vidare på frågan. Så vi har då testat metoder där vi, som är då det självbehållande, men de är så self-containing. Medan i AddContact-fallet där anropar vi ju validate number, vilket vi också gjort då. Så den är ju vi ansvariga för. Nu gör vi ju enhetstester då, och om vi då ser det som att vi gör enhetstester på klassnivå, då behöver vi kanske inte jättemycket om egentligen att vi anropar egna metoder. Men om man vill då gå på extremen här med att vi ska testa saker för sig, vi ska inte bry oss om någonting annat, då vill vi inte, när vi ska göra ett testfall för AddContacts, då vill vi inte behöva bry oss om att validate number funkar som den ska. Vi vill liksom så här, göra det separat från den på något sätt. Och då kan man mocka. Så att då säger vi egentligen att då skapar vi en fake-metod för den här. Så när vi i denna metoden anropar denna, då anropas fake-metoden. Och då har vi i testfallet bestämt vad som ska returneras. Så att vi faktiskt aldrig anropar denna. Utan då säger vi bara att om vi ska göra testfall där vi väntar att det ska bli true, då säger vi att ja, men denna kommer alltid returnera true. Om vi ska göra testfall som vi vill att det ska bli false, då sätter vi det i koden att denna kommer alltid returnera false. Så bara för att titta på det så kan vi göra det. Ska kolla lite mer och hålla koll på när man gör dem. Så det är min testmetod för AddContact. Så. Egentligen är det lite extremt för ett sånt här fall. Då att göra det för den här validate. Här kunde man lika gärna bara låta den köra som den ska, men för att då visa upp. Vi ska tänka lite. Så här. Validate number. Vad behöver vi? Vi behöver ha vår phonebook. Men vi behöver inte ha något annat. Utan den ska validera och sen lägga till. Så då kör vi till context manager. Då kör vi with. Och sen behöver vi importera ett till paket. Det ska bli lättare. Så vi kör from unitest import mock. Jag kan också säga att det finns i exempelmappen, så har vi unitest och där finns en mapp som heter mocking som innehåller en förklaring på hur det här mock patch fungerar lite mer djupgående. Så om man tycker det är intressant och vill lära sig mer om det, så rekommenderar jag att börja med att läsa den här mockfilen, och när ni går lite igenom den så kan ni kolla på patchfilen. Så. Så då ska vi använda oss av mock.patch.object. Så det vi gör är att vi vill patcha hur ett objekt fungerar. Så vårt objekt är ju self.phonebook. Och sen vad är det vi vill patcha för någonting? Det är validate number-metoden. Och sen as valid mock. Så
det så vi kan, så vi får tillgång till objektet som ersätter den här metoden. Vi kan testa print cell.phonebook.validateNumber. Kan vi testa, och sen gör vi det ovanpå också. Så ser vi skillnaden. Vi kör detta. Då fick vi inga print. Unitest är ibland, eller vid vissa tillfällen, så kan vi inte se när vi har print in i testfall. Men vid något tillfälle kan vi. Jag kommer inte ihåg vad det är som gör att vi äter upp det eller inte. Eller att Python äter upp det eller inte. Så hur gör vi för att se utskriften? Okay. Breakpoint. Så. Gå in i debuggen. Okej. Vad sa jag innan? Vi måste döpa metoderna med test i början. Annars så söker vi inte köra dem. Så kan det funka så. Så här. Första utskriften. Då ser vi att där. Validate number är en funktion i phonebook. Medan när vi är här inne, då är validate number ett magic mock objekt istället. Så då har vi under programmets gång har vi ersatt den. Så det vi kan göra här då, det är att vi kan skriva valid mock .return value är lika med, vi vill att det skulle bli true. Sådär. Så detta är vår arrange-fas. Att här har vi då förbestämt då att det kvittar vad vi kommer att skicka in till denna AddContact. Och det kvittar vad vi skickar in där. Denna kommer alltid returnera true. Alltid. För då har vi bestämt att det ska göras. Och här inne då kan vi anropa AddContact. Vi kör self.phonebook.addContact. Vi ska ha ett namn. Och vi ska ha ett telefonnummer. Så vi tar väl ett valid. Sådär. Sen då nu när vi vill validera. Vi kan ju delvis kolla vad som returneras från denna metoden. För den ska returnera true om vi lyckades. Vi vill ju också kolla att vi faktiskt har lagt in i listan att vi har gjort en append. Och vi kan också säkerställa vad vi har använt för argument till denna funktionen. Så jag brukar börja med att kolla det här, vad som har skickats in som argument. Så då kan vi göra valid mock.assert called once with. Och här skickar vi in Andreas. Nej, telefonnumret. Ska då vi ta den. Sådär. Och om vi kör detta. Då går det igenom. Och om vi testar att ta väck nollan så att det blir fel. Då får vi ett felmeddelande. För då säger den assertion error. Expected call validate number. Med den, men det faktiskt ska vara valid number när vi då hade nollan. Så det är då ytterligare ett lag att vi kan då verifiera att rätt argument skickas med. Vi behöver ha result. Så vi kan köra result. Nej. Self.assert true. Result. Det ska vara true. Och sen vill vi ju då kolla att vår lista innehåller vår tuppel. Så då gör vi self.assert equal self.phonebook.contacts. Och den var tom innan, så det var då första. Och att den ska då innehålla det där. Så.
Så nu har vi i princip kollat allting som sker där. Vi kollar vad som används som argument, vi kollar vad som returneras och vi kollar att det faktiskt också finns i vår lista. Så det är ju då sidokonsekvensen i metoden då. Så vi kollar mer än bara som returneras. Och om vi kör detta nu så går det igenom, ja. Precis. Sådär. Och sen så kan vi då göra likadant igen, fast då sätter vi att return value ska vara false istället när vi kollar att det inte finns. Och då kollar vi till exempel att phonebook kontaktslistan är tom istället för att det faktiskt är innehåll och att den är false. Och då har vi ju typ testat den. Men man hade med kunnat bara skippa den här delen. Och sen så vi kommer ihåg med contact managers, så den här valid mock, eller den, det är bara in i denna indentationen som valid number-metoden ersatt med objektet. Så här ute igen till exempel, här kommer det vara den faktiska metoden igen. Och inte vårt låtsas objekt. Men detta är då överkurs, det är ingenting jag förväntar mig att ni ska göra eller kunna i kursen. Men det brukar vara alltid några som tycker det är kul och vill ha det. Och det är bra att känna till det, för det är så man gör mycket när man testar sig i verkligheten. Så då känner jag mig klar med phonebook. Så då kollar vi på phone, kan vi störa istället. Så jag delade upp koden så här i två klasser. Vi skulle hjälpa lite med där med hur ni har i bankuppgiften. För då har ni banken och sen account manager och person. Så vi har ju liksom en klass eller ett objekt i ett annat objekt så att säga. Som vi får här då. Och då blir det kan bli lite mer att tänka på. Just nu gör vi fortfarande så simpla saker. Så att det påverkar inte hur vi testar jättemycket. Men om vi har ett större system, så kan det därmed bli jobbigare. Till exempel att för att skapa detta objektet här inne så behöver vi ha med massa andra argument. Vi måste kanske till exempel, den ska kanske göra en koppling till en databas. Då behöver vi hantera det på något sätt också. Då blir mycket mer dependency så att hålla på att tänka på. När vi då ska skapa objekten. Så jag tänkte bara visa det också lite. Vi kan göra här. Och prata lite om något som kallas dependency injection. Så. Så vi, vi skapar en till testfil. Då, för nu går vi till en ny klass. Så då skapar vi testphone.py. Lägger vi det på denna sidan. Där ska vi se allt. Då kopiera början härifrån. Det blir lättast så. Och så importerar vi även phone. Så from phone import phone. Och så testar vi phone bara. Och så kan vi också ta den här. Så. Den här klassen innehåller ju också bara instansmetoder. Så då behöver vi igen, eller då är det smidigt igen att ha en setup-metod. Så vi alltid får ett nytt objekt att utgå från. Så define setup. Så ska vi göra self. Cell.phone lika med phone. Och där tar vi faktiskt emot lite argument. Så då kan vi skicka med manufacturer Samsung Galaxy S. Vad är de på? S20. Eller vad är de på egentligen? iOS kan vi köra Android. Så. Nu i denna konstruktorn, då gör vi lite mer. Vi har delvis ett default-värde här till exempel. Och vi skapar ett nytt objekt.
Så här kanske vi känner att här finns det, kanske det finns lite av ett värde att verifiera att konstruktorn funkar som den ska. Att sakerna sätts korrekt och att vi får rätt defaultvärde och att vi skapar en formbok. Så det kan vi göra. Vi kan skapa en define test init. Ja, väldigt simpelt. Vi bara assertar och kollar att saker stämmer. Så vi gör self.assert equal. Och här kollar vi att self.phone .manufacturer är lika med Samsung. Så. Och vi vill kolla att modellen är, vad skriver vi? Galaxy S20. Och vi vill kolla att OS är Android. Och att owner är no owner yet. Och sen vill vi kolla här. Hur kollar vi det här då? Att vi faktiskt har ett phonebook-objekt. Det lättaste tycker jag att vi kan använda oss av isInstance-metoden som kollar då att det som finns i phonebook är av instanstypen phonebook. Så assert equal ändrar vi till assert true. Så rensar vi den lite. Så kör vi .phonebook. Och här is instance phonebook. Så då kollar vi att elementvärdet som ligger i phonebook där är av datatypen phonebook-klassen. Så då kan vi kolla att det funkar. Så vi kör test phone by. Om vi står fel, Galaxy istället för Galaxy. Och det står vi fel här. Och då blir det rätt. Nu har vi ju också testen uppdelad i två stycken olika filer. Men när vi då kör med det vi kollar alla tester okej, då kanske vi vill testa båda filerna samtidigt. Jag tror vi bara kan lägga till sådär. Nej, det kunde vi inte. Men vi kan göra i alla fall så här. Så istället för den så via unitest kan vi använda oss av discover. Och då kommer den köra, då kommer den leta efter alla filer som börjar med test _namnet. Och sen så kommer den köra dem automatiskt. Så då ser man utskriften då för alla filerna. Så. Så vad vill vi testa härnäst? Ja. Här, om vi kollar make call, är ju ett exempel på där vi kanske då lite bättre exempel på vad vi borde mocka. För här är ju phonebook, getContact, det är ju en annan klass. Och det vill vi inte riktigt testa när vi testar phone-koden. Så här kan vi då mocka phonebook. Annars, om vi inte gör det, då måste vi ju först lägga till kontakter i phonebooken. Och då måste vi validera telefonnumret och så vidare. Så vi kollar lite snabbt på det. Så vi kan göra först en med mocking och in, eller en utan mocking, sen en med mocking. Så vi kör define test make call self. Och så då kollar vi mocka den. Då kan kopiera den. Fast här är det ju inte den vi ska mocka. Utan jag ska bara ta upp min fusklapp så jag kommer ihåg när man skriver den. Så. Här så är det ju self.phone.phonebook. Och i den så är det ju metoden getContact. Så borde ju inte den heta
valid mock utan get mock. Och här vill vi ju att den ska returnera en kontakt. Så då gör vi get mock.returnValue. Eller vad sa jag? Skulle jag göra utan först? Ursäkta, jag måste gå på toa lite snabbt. Kom igen. Så, be om ursäkt. Svårt att koncentrera sig när man är kissnödig. Så, vi sa att vi skulle göra en mock, eller en utan mock först, men nu kör vi med mock först, vi börjat på det. Så vi mockar get contact, och så kör vi return value, som vi gjorde innan. Och då vill vi ha en kontakt. Då kopierar vi en sådär. Och så gör vi sådär. Och sen så gör vi vårt anrop. Self.phone.makeCall. Och där ska vi skicka in ett namn. Så då skickar vi Andreas. Och hur säkerställer vi denna då? Om vi kollar på vad vi gör i den. Vi anropar ju denna då. Men sen vi returnerar ju ingenting. Och vi ändrar inget värde. Så vi gör bara en print. Så vad kan vi göra för då? Kolla att den fungerar som den ska. Vi kan ju delvis, i och med att vi mockar. Så kan vi ju kolla att vi anropar denna på korrekt sätt. Så det kan vi göra. Så vi kör getmock. Punkt. Vad sa vi? Assert called once with. Här skickar vi in att den ska anropas med Andreas. En sak som ändå det är att den gör en print. Och det är med lite överkurs då. Men vi kan faktiskt mocka printmetoden också. Så istället för att vi vill att den ska returnera någonting så kan vi få kolla då vad som, vad ska vi säga? Vad den producerar.
Så print, den använder sig av ett input-output-objekt i bakgrunden. Så den använder jag för att då skriva ut i terminalen. Och vi kan skapa ett nytt sånt och ersätta den som faktiskt används. Så att istället för att när printen skriver ut någonting, så istället för att det går till terminalen, så går det till ett nytt input-output-objekt som vi då kan använda oss av här i koden då för att kolla att det är rätt värde. Så då behöver vi en till WIF. Och fuska på den med WIF mock.patch sys.stdout new string io as fake out. Så vi kollar på den. Den här gången så vill vi patcha eller mocka sys.stdout. Det är det Python använder för att skriva till terminalen inuti print-funktionen. Så då ersätter vi den med ett nytt string input-output-objekt. Så istället för när den skulle anropa denna så kommer det istället skicka vår sträng som den skapar till detta objektet. Och vi kommer åt den via fake-out. Så vi behöver importera den också. Så vi behöver importera i from io import string io. Io står då för input-output. Så den innehåller massa funktioner och saker som har med input-output-texter och sådär. Så efter detta anropet här så kan vi nu via fake out komma åt text. Så då kan vi göra fake out.getValue. Så kan vi .rstrip kan vi göra för att ta väck new lines på slutet. Så kan vi köra content. Och här kan vi göra self.insert equal. Och då kan vi ta den strängen. Vi sätter då med. Här vill vi ha telefonnumret, men jag tror att det är så att vi inte kommer få telefonnumret här faktiskt. Jag tror att jag har till fel i koden. Så då vill vi att den ska skriva ut detta. Ska vi nu ha content. Sådär. Så ersätt print så att det inte kommer terminalen utan att istället texten den skriver ut läggs i string input output objektet vi skapar här. Ersätt get contact metoden så att den alltid returnerar den här. Och sen gör vi vårt anrop. Och så kollar vi att den mockade metoden anropas med Andreas. Och sen så kollar vi att strängen som produceras av printmetoden är korrekt. Så då testar vi köra. Då fick vi fel. Precis det jag misstänkte. Calling number. Här så då får vi en hel tuppel, hela kontakten. Och det finns bara telefonnumret. Så kolla den här koden så det är att det ska vara contact 1 där trollen som innehåller telefonnumret. Och då gick det igenom. Vi kan en print på. Ja, precis nu. Så jag vill ha print här inne. Jag har print content. Då är jag säker på att detta inte kommer att funka. Nej. Men om vi flyttar print content ut hit. Så ska det funka. Där skriver vi ut calling number. Så kan vi se då vad printen har skrivit ut egentligen. Om vi lägger om print här inne. Print. Hej, hej. Sådär. Så kör vi det igen. Då kan vi se. Eller vi lägger den efter vi har sökt. Så. Mm.
Just det. Det måste vara... Ja, så. Så där. Så vi kollar inte vad kontot innehåller, så att vi ska se. Så vi mockar ju printen. Sen så anropar vi print och sen så anropar vi print utanför. Så då ser vi att vi har calling number och sen skriver vi ut hej hej. Vad är det då? All kod som ligger här inne då. Alla prints som vi gör där, de är nu kopplade till fake out istället för faktiska printen. Så då är vi först här ute där vi faktiskt kan göra riktiga prints om vi då vill se det. Så man faktiskt har lite för då när man mockar saker att man måste verkligen då tänka på när man använder dem att är man innanför eller utanför skåpet för det. Nu är klockan 58. Men vi gör lite snabbt samma fast utan mockingen. Så bara kopiera den för att det går lite snabbt. Så gör vi mock. Så det blir lite svårt och testa denna i och med att den vi har liksom ingenting att kolla här egentligen om vi inte kan kolla printen i och med att vi inte mockar den, så den är egentligen väldigt svår att testa då, att den funkar som den ska om vi inte vill göra mock på denna, så här får vi nog faktiskt ta och behålla den. Jag tänkte innan med denna, men det blir det inte nu också, då tänkte jag visa att vi kan mocka input också. För det är också någonting vi behöver då hantera i vår kod, att om vi skriver ett testfall för denna, då kommer det förvänta sig att vi mitt i testet, att vi finns där och är redo att skriva in någonting. Men så vill vi inte att testet ska vara. Vi vill att de ska vara self-contained, separata från allt annat och kunna köra för sig själva liksom. Så då där har vi behövt mocka input också. Men vi, koden ni skriver nu i Common 03, där är ju ingen input-metod i och med att ni kör via flask och sådär. Så då kan vi skippa det. Kan jag prata om det kanske lite på nästa vecka. För då ska vi lämna flask bakom oss och gå och kolla på datastrukturer istället. Så då kommer vi börja jobba med terminalen igen. Och där kommer ni då börja skriva input. Så för de som då vill mocka sådana metoder, så kan jag visa det där hur vi gör för fejka input-anrop också. Men här så behöver vi då ta väck den. Oj. Och så gör vi self.phone.contacts.append. Alternativt då att vi gör add contact som då arrange för oss. Så vi går och tar väck den. Så då. Så då blir det ju bara så här. Vi kan kolla den att då vi fångar det som printas ut. Men där borde ju funka, tänker jag. Från object has no attribute contacts. Nej, det är för att vi behöver gå till phonebook ska det vara. Så. Och assert. Och då gick det igenom. Så det är ibland svårt att faktiskt testa metoder beroende på vad vi gör i dem. Det var väl det. Ja, det jag tänkte prata lite om också. Det var ju den här, denna. Nu i och med att vi inte, i och med att det är rätt så lätt att skapa sådana formbokobjekt. Den i sig är ju liksom bara, har inga andra behörigheter eller beroenden. Men i vilket fall är det så då, istället för att man skapar detta objektet här i, så är det en vanlig sätt att skriva kod, det är att man istället då ska skicka in det. Så att man här, då har det här med phonebook. Så att vi måste skapa
objektet utanför och skicka in det. För att vi då, så det kallas då dependency injection pattern. Att vi inte skapar några nya objekt i konstruktorn, utan allting måste skickas in. För då blir det lättare att testa sakerna. Men nu, sådana system vi gör nu, så märker vi inte av det riktigt. Och vi kommer att prata mer om det i kurser i framtiden. För Mikael kommer att prata om det en hel del i UOP-kursen för de som läser den. Men så här, beroende på hur vi skriver koden så blir den olika lätt eller svår att testa. Och det med, jag sitter och håller på med ett verktyg som ni ska använda er i nästa kursmoment. Och där har jag skrivit om väldigt mycket kod sen jag skrivit och testat den. För att då blir det så att det blir lite för många beroende mellan metoder och den så här lite slarvigt skriven. Vilket man då väldigt tydligt märker när man då ska vill testa. För då vill man, när du testar koden, vill du att det ska vara lätt att köra metoden du vill testa och få ut svar från den. Så då skriver man ofta om koden så att den blir bättre. För annars blir den svår att testa. Och det är tråkigt att skriva tester där det är svårt att testa saker. Så det är med då med, när ni kommer börja kolla på testning i framtida kurser, så kommer ni att märka det, hur er kod kommer att bli annorlunda bara för att ni måste testa den. Och oftast på ett bra sätt. Så då är jag bli klar om ni inte har några frågor. Om ni kommer ihåg i Python-kursen, i den examination-toolet som ni använde där, som jag skrev, då använder jag mig av det här till exempel för att fånga upp vad ni skrev ut. Och i Komom 06, när ni gjorde analysprogrammet, då behövde ni ju bara se till att skriva ut rätt värden i prints. Och då använde jag mig av mocka print-metoden då för att fånga upp vad ni skrev, så jag kunde kolla att den innehöll rätt värden. Mm. Nej, då är jag klar. Jag har inte några frågor. Uppgiften i veckan. Det finns totalt 3 olika tester som uppgiften i Komom 03. Är det okej att dela upp det i flera tester? Ja, det är helt okej. Det är sant. Man får avgöra själv. Det är ju, om ni ska då testa en metod som validate number, då finns det ju många olika saker i den att testa. Och då borde man ha flera tester för en metod och fördela upp att den här gången så testar vi detta fallet och så testar vi detta fallet och detta fallet. Det finns till exempel verktyg som heter code coverage, där man kan se exakt vilka rader som finns med i ett test eller inte. Och på det sättet kan man lite se då att okej, här har vi kanske en hel metod som inte finns med i några tester. Då kanske man borde lägga till någonting där. Det är lätt då att identifiera vad vi inte har verifierat någonting. Men som sagt, även om vi då 100% så vi testar varje rad, så betyder det inte att de är bra testerna eller att de är värdefulla. Det är skillnad på värdefulla tester och icke-värdefulla tester. Men det får ni avgöra själva lite. Sånt ni kan resonera om i redovisningstext. Hur ni tänkte när ni skrev testerna. Vad var målet med testet? Vad var det ni ville verifiera? Och så vidare. Kan man rekommendera. Mm. Som sagt, vi vill ha värdefulla tester. Nej, men då tackar jag väl för mig idag. Jag vill fråga, hade det varit bra att jobba med mock när det gäller att testa post request? Ja, det är ett ypperligt tillfälle. Där har vi ett sånt fall där vi har ett yttre beroende. För att vi får ju bara ett request om vi har en webbläsare där vi faktiskt då skickar någonting. Men när vi gör testarna, då vill vi inte behöva sätta upp en hel miljö där vi sitter i en webbläsare och skickar saker till den. Så där har vi då ett bra ställe där vi då mockar request-modulen. Så då bestämmer vi att när vi kör detta testet, då vill vi simulera att användaren har skickat ett post request som innehåller detta. Och så då när vi kör testet så gör den det. Eller get request och så vidare. Så det är ett bra ställe där vi då kan mocka. Sen just när det kommer till Flask så har de ett ypperligt inbyggt
De så har gjort jättemycket inbyggda saker för att förenkla testning och sånt. Så de typ har skickat med en hel sån här fake-app som det finns extra metoder i som man lätt ska kunna låtsas skapa request och sådana saker. Det är väldigt trevligt. Jag tycker det är lite svårt att hänga med hur det här funkar. Vilken nyckelord som gör vad Jinja och sådär. Men ska ni forska lite på turen typ. Jinja, det är ju det som har hand om template-koden. Så jag har någon flaskkod här. Precis. Detta är ju Jinja. Det är en template-motor som då ersätter alla de här sakerna med annat. Det är det. Flask, det är ju det här. Det är det som sköter routsen. Det som kopplar att när det kommer en request från webbläsaren in till routern, vilken metod kommer anropas. Det är flask. Och sen är då requests är en del i det som flask använder sig av för att samla requestet som kommer, information om requestet som kommer från webbläsaren så vi kan läsa av det i våra metoder. Kan vi ju säga. Men ni behöver ju inte skriva några tester på flaskkoden för att det är väldigt mer avancerat. Och det, sånt ska vi inte riktigt kolla på kursen. Det blir lite random walk när man testar nya saker. Men det är så man lär sig. Man får testa sig fram. Det är mycket av det som handlar om att lära sig programmering eller något nytt verktyg. De flesta verktyg har inte bra dokumentation. Så då får man bara testa, skapa saker, testa, anropa saker. Testa, skicka argument och så vidare. Det är så man lär sig. Och vilket är någonting vi så märker mycket studenter när de börjar läsa programmering. Att det känns som att det är många som inte vågar testa anropad metod. De tittar på den koden och så vet de inte vad som kommer att hända. Och så frågar man om hjälp. Istället för att bara testa anropade. Datorn kommer inte sprängas bara ifall ni skulle råka göra någonting fel. Utan då är det bara gör om det, byter till något annat, testa vad händer då, och så vidare. Transaktioner för båda kontotyperna, vad menas med det testet? Ska man kolla transferfunktionaliteten då? Precis, så jag har färdig kod här någonstans tror jag. Pika lite snabbt. Det är ingen transfermetod här. Okej, jag antar att det blir just balance här som har tänkt göra det. Inte jag som har skrivit koden. Men då har ni typ någon sån här just balance eller transaction-metod. Och då vill ni ju skapa ett count-objekt. Och så vill ni ju då skapa det så att den har en balans. Det blir då arrange-fasen. Och sen har ni ju act-fasen. Det blir då att anropa den här metoden med en viss summa som då argument. Och efter det gjort så har vi ju assert-fasen. Och då vill ni ju kolla att i det objektet så har balansen ökat eller minskat med så mycket som ni skickar in som argument. Och så vill ni testa göra det för både savings account-klassen och account-klassen så att det finns för så att det funkar för båda klasserna i och med att den ärver från den. Så helt enkelt metoden som gör det. Sätt upp för det, gör det och kolla sen att det som skedde det blev som du tänkte. Och i mitt fall, i den metoden där så var det ju, gjorde vi bara plus amount. Så i det här fallet så vill jag testa både med ett positivt värde och ett negativt värde. Så jag ser att det borde funka att öka och minska på rätt sätt. Kan vi säga? Då ser det tyst ut i chatten. Så fredag, 3 veckors upprop. Måndag, genomgång klockan 9-12.
Och då ska vi kolla på datastrukturen. Så då lämnar vi flask bakom oss. Så tack för idag. Så lycka till med veckans kursmoment. Det vill jag säga. Så ska jag stänga ner här.